Dragbus här och välkommen tillbaka till en liten informationsvideo. Det kommer komma en 100 subscriber special, jag har inte missat det. Tack så sjukt mycket för att ni liksom gillar, kommenterar och prenumererar och tittar på det jag gör och faktiskt visar att liksom så här, när jag kollar på mina tummar upp så blir jag extremt glad liksom. Vi har börjat något typ så här, 10 tummar upp och sånt, vilket jag trodde aldrig jag skulle nå det på många videos. Och likadant med, alltså jag kan inte se 100 personer framför mig som liksom har suttit där och klickat på prenumerera på mig liksom. Jag har inte förstått det än. Men det kommer komma en special, den behöver lite förberedning. Så att det är därför den inte har kommit upp än. Men den kommer komma upp, jag ska inte prata så mycket mer om den, för att då kommer jag spoila den och då blir ingen överraskning. Och då blir den inte lika bra sen när den väl kommer ut. Så att jag hoppas att ni är lika hype som mig på att få liksom titta på specialen. Så att det var bara det jag tänkte säga. Och hej då.